Att titta på videoföreläsningar har blivit vanligare och vanligare för att lära oss saker och ting. Men hur gör vi lättast för att komma ihåg det som faktiskt sägs? Det kan vara lite svårt att hålla fokus ibland. Stefan har kollat på en undersökning som försöker ta reda på precis det här. Dessutom så tittar vi på myten om att hjärnan inte förstår ett nej. Om det verkligen stämmer. Är det en sanning eller är det en myt? Och Danne är som vanligt tillbaka med ett nytt metalltips. Då åker vi. I dagens skola, alltifrån årskurs 1 upp till universitet, så blir det vanligare och vanligare att vi får föreläsningar och andra dragningar via video eller andra multimediaverktyg. Många av oss känner då att när vi sitter och tittar på en film så har vi lättare att fly bort i tanken och att kanske bli lite distraherade. Hur ska man göra då för att de här inlärningstillfällena ska bli så bra som möjligt? Finns det några tips och tricks? Stefan, du har kollat på det. Ja, jag läste en nyligen publicerad artikel där man har tittat på just det här. Och bakgrunden är precis som du säger, att det visar sig att vi har en tendens att låta tankarna springa iväg. Mm. Och vi ser också att bortfallet från webbaserade utbildningar är väldigt, väldigt mycket högre än bortfallet från vanliga fysiska utbildningar där vi träffar kurskamrater och lärare. Mm. Så det är alltså ett rejält problem som man vill försöka komma till rätta med. Och i den här studien då så försökte man rikta in sig på och säga, kan det finnas tekniker som gör att man kan få individer att tillgodogöra sig mer av kunskapen som förmedlas på en videobaserad föreläsning. I det här fallet en statistikföreläsning om statistiska metoder. Och det man gjorde i den här studien var att man delade in individerna som deltog i tre grupper. De fick innan studien veta att de ska bli presenterade för en 21 minuter lång föreläsning, videofilmad föreläsning som handlade om statistik. De fick också veta att den här föreläsningen skulle ha 4 pauser. Och under de här 4 pauserna, så ovetande för deltagarna, så blev de indelade i 3 grupper där en tredjedel av individerna fick ägna sig åt en helt ovidkommande aktivitet som inte hade med statistik att göra, för att så att säga bryta mönstret och göra någonting annat. Ja. En tredjedel av individerna fick under den här perioden först göra en ovidkommande aktivitet under 1 minut och sen under 2 minuter besvara frågor som hade täckts av på den föregående 5 minuters föreläsning. Ett prov helt enkelt, kan man säga. Ett kort prov, ja, helt enkelt. Och den sista tredjedelen av de här deltagarna fick först göra en ovidkommande aktivitet under 1 minut, fick ta del av de frågor som grupp 2 fick ta del av, men istället för att själva generera svar på frågorna så blev de presenterade för svaret på frågan. Så att till exempel skulle frågan kunna ha varit, vad är ett medelvärde? Och istället för att då besvara vad ett medelvärde är för någonting, så blev man presenterad med en kort beskrivning vad ett medelvärde var för någonting. Så sammanfattningsvis, en av grupperna då fick göra en ovidkommande uppgift som del i pausen. Den andra då fick göra en uppgift och sen fick göra ett kort prov, kan man säga. Och den tredje gruppen, de fick se samma frågor som de som fick göra provet, men de fick också svaret presenterat för sig. Och sen fortsatte nästa del av föreläsningen. Och så gjorde man så 4 gånger. Just precis. Efter den fjärde delen av föreläsningen så blev samtliga grupper testade på ett kunskapsprov som mätte hur mycket man hade tillgodogjort sig av den totala föreläsningen, det vill säga hela föreläsningen. Och syftet med det var helt enkelt att se, spelar det någon roll av vilken av de här 3 grupperna man var i för hur mycket jag helt enkelt hade lärt mig av den här föreläsningen? Just precis. Hypotesen man hade var helt enkelt att genom att låta människor bli testade så tvingas man plocka fram ur minnet någonting som man har tagit del av. Och hypotesen är att det skapar ett varaktigare minne, vilket helt enkelt torde leda fram till en förbättrad prestation. Men man mätte inte bara den faktiska kunskapsnivån hos de olika grupperna, utan du tittade också på i vilken utsträckning de själv angav att deras tankar hade vandrat iväg under de här 4 föreläsningarna. Du tittade också på mängden av anteckningar som de hade fört under de 4 föreläsningarna. Och du lät dem inför det fjärde kunskapsprovet skatta på ett självskattningsformulär vilken grad av
prestationsångest de hade inför det kommande kunskapsprovet. Någonting som vi alla vet som har suttit i skolbänken. Den kan vara ganska svår inför en omfattande tentamen till exempel. Det man kom fram till var att ett, ja, den grupp som hade blivit kontinuerligt testade presterade signifikant bättre än de övriga grupperna. Alltså, den grupp som fick göra provet, de svarade bättre, alltså lärde sig bättre, kan man dra slutsatsen. Precis, vid det efterföljande stora provet som täckte av hela föreläsningen så presterade den grupp som hade blivit kontinuerligt testad en gång var 50 minut ungefär, presterade bättre på det totala provet än övriga grupper. Hur var det med de andra sakerna? Prestationsångesten och vad de själv tyckte och så vidare? Mm. Det visade sig att den gruppen också i signifikant lägre grad angav att deras tankar hade vandrat under föreläsningsmomenten. Det visade sig att den gruppen i signifikant större utsträckning hade fört anteckningar på det material som presenterades på föreläsningarna. Och det visade sig att den gruppen angav signifikant lägre grad av prestations- eller testångest inför det slutliga kunskapsprovet. Just det. Så idel positiva konsekvenser av att bryta av och bli testad mer kontinuerligt. Implikationerna av det här är väldigt praktiska och intressanta. Dels så indikerar det här att ett tillvägagångssätt för att få ut ett bättre utfall på webbaserade utbildningar och videobaserade föreläsningar och möten är att kontinuerligt stycka upp dem i mindre beståndsdelar och göra sammanfattningar eller korta kunskapsprover på det material som har presenterats. Jag tänker en sak som också är betydelsefullt, inte bara i skolan utan oftast i jobbsammanhang så sitter man och har videomöten som är ganska långa. Om man blir distraherad. Det vore kanske, man skulle kunna tänka sig att om vi bara tog en paus från själva videomötet, vände oss bort och så tillsammans med kollegan satt och sammanfattade som sagt hittills, då skulle vi sannolikt så att säga, kunna komma ihåg mycket mer som är sagt än om vi inte gjorde det. Det verkar alldeles rimligt att det ska vara på det sättet. Och på ett arbetsplatsmöte eller en personalmöte så går man ju oftast igenom ett antal punkter. Och de tar du punkt för punkt utan att stanna upp och sammanfatta vad har vi nu kommit fram till. Så det skulle kunna vara ett sätt att faktiskt få med sig mer kunskap eller minne från ett arbetsplatsmöte. Så egentligen, bryta av videomötet eller videoföreläsningen, sammanfatta eller på något sätt testa dig själv eller er som grupp. Så kommer vi ihåg mer och sannolikt så lär vi oss mer av det vi har hört. Alldeles riktigt. Och det här får naturligtvis även konsekvenser om du har en riktig föreläsning där personerna är på plats. Så kan det vara en god idé att bryta av din föreläsning i ett antal beståndsdelar och lägga ut en fråga för studenten att diskutera. Då och då när jag har varit ute och träffat folk, kanske framförallt inom idrottsliga sammanhang, jag har jobbat med idrottare och med idrottspsykologer och mentala rådgivare, så har jag blivit presenterad för en teori om det mänskliga psyket som ofta tar sig uttryck. Till exempel när man har gett råd till en idrottare, ta en golfspelare som ett exempel, som hamnar framför ett vattenhinder och ska försöka få bollen att färdas över det här vattenhindret för att nå green på andra sidan. Det som ofta händer då för den som har spelat golf vet att det här vattenhindret är ganska svårt att tränga bort. Våra tankar går till det här vattenhindret och vi börjar tänka tankar i termer av att låt inte bollen hamna i vattenhindret och så vidare. Det råd man ofta får då, det är att försöka låta bli att tänka ordet inte. Därför att man då säger att hjärnan skulle ha svårt att hantera och förhålla sig till ordet inte. Och i vissa extrema fall har jag till och med hört sägas att hjärnan förstår inte ordet inte. Det här har jag tyckt varit väldigt intressant eftersom det någonstans finns en fullständig ologik i det här antagandet. Lek med tanken att du till exempel kommer till en hårt trafikerad motorväg och tänker för dig själv, gå inte ut i trafiken och riskera ditt eget liv. Det skulle således vara en helt livsfarlig tanke att tänka att jag inte ska gå ut i trafiken och riskera mitt eget liv. Om min hjärna inte förstod ordet inte så skulle jag kliva rakt ut. Därmed inte sagt att vi hamnar i situationer där det dyker upp en tanke för oss som vi har svårt att tränga bort. Men att vår hjärna inte skulle förstå ordet inte, det kan vi avfärda som helt eller åtminstone delvis en myt.
Hej på er! Daniel Nordström är tillbaka med ett musiktips. Idag har Stefan och Mattias på nytt pratat om en massa kloka saker. Bland annat videoundervisning. Själv tittar jag på denna video för att njuta av en viktig del av musikhistorien. Jag pratar om AC/DC, bildat i Australien 1973. Här är en av bandets mest klassiska låtar. Jag pratar om Hells Bells.